Låt mig få visa. Det är så här då. Här, det är ju en... här, ni ser här inne en massa brötar, men här är vattnet. Så då... man har en mätare här så de ser hur mycket man använder. Och sen... här är vattnet nu då. Vi har en halv tank ungefär. Då är frågan hur länge det räcker. Vi ska se vad man får för del där då. Stänga dörren för alla värme. Så där. Och jag är nu på gång till, jag kan inte ens uttala den, nu går det sirofilter någonting. Det är liksom när man beställer el och vatten och så. Och jag har en vän som jobbar där, barn i samma klass som Eva, det brukar hjälpa, men hon vill inte vara med på kamera. Så allting är lite omständigt, vi ska se hur det går nu då. Sen. Och ni ser det här huset i bakgrunden, vår granne, helt tomt då. Och det här är ju en utflyttningsbygd då. Det är lite deprimerande över allting. Alla utifrån man träffar har bara skit att berätta. Det är incest och självmord och bråk och någonting hela tiden och alkohol. Vi får se. Klart man blir lite... klart man blir lite nedstämd av det. Men sen just det här också, att man får liksom aldrig någon, det är så få som vågar vara med på kam och är rädda. Men hur var det jag gick? Jag rakt upp där. Här upp. Antar det bara följa röret.